I den här genomgången ska vi ha uppgiften skriv uttrycken utan parentes. Och då har vi i A-uppgiften har vi 2 gånger parentes x minus 1. Och alltid när vi har någon multiplicera in med parentes, rita alltid pilar. Rita en pil först och utför det. 2 gånger x, då får jag 2x. Och sedan 2 gånger en minus 1, det vill säga då får jag minus 2. Nu kan jag inte förenkla det mer för jag har x och jag har en konstant. Och de får man inte slå ihop. I B-uppgiften så har vi 3 gånger en parentes där det står y plus 2. Hoppa inte över pilarna, jag gör det fortfarande och jag är mattelärare. Och har räknat matte många år. 3 gånger y, det är 3y. Och sen så nästa pil, 3 gånger en 2a, det vill säga det är 6. 3 gånger plus 2 är plus 6. C-uppgiften, då har vi 5 gånger en parentes där det står 2a minus b. Rita pil, 5 gånger 2a, ja det är 5 gånger 2 är 10a. Och därefter nästa pil, 5 gånger ett minus b, det vill säga minus 5b. Och nu kan jag inte förenkla det mer. Och i D-uppgiften, då har vi x gånger 2y minus z. Pilen först, x gånger 2y, och då får vi 2xy eller 2yx om du hellre vill det, det har ingen betydelse. Därefter nästa parentes, eller nästa pil, 2 gånger, eller x gånger z, det vill säga minus xz eller minus zx om du hellre skulle vilja ha det så. Har du glömt detta? Kolla då annars på dallesmatte.se och genomgångar på multiplikation med parenteser och uttryck så kommer det att hjälpa dig.